Hej, Erik här igen. Joakim här igen också. Vilket förödande rollval den här killen gör. Verkligen. Han ska försöka visa sig tuff inför sin kompis. Och vigga cigaretter från sin farsa. För, på något sätt. Och då blir det istället farsan som inte vet om att han röker. Och så bara eskalerar det här tills han är helt ensam. Otroligt stark scen, tycker jag. Verkligen. Hur han liksom blir mer, han liksom hittar ingen väg ut, utan han måste liksom provocera pappan mer och mer. Till slut säger pappan, du får inte gå på någon fest. Och då blir han så arg så att han slår ner både sin pappa och sin kompis. Och då säger pappan att ja, men jag har gett min son kläder, jag har gett honom PlayStation, jag har gett honom allt, varit delaktig i hans studier och allting sånt. Och det här är tacken. Och då håller liksom den här kompisen med. Så att liksom, det blir ganska starkt att plötsligt så står den här killen som vill spela tuff jävligt ensam. Helt själv. Ja, förödande. Man förstår ju någonstans att ja, men på något sätt att man kanske vill vara lite tuff inför sina föräldrar och visa att man kan. Men här blev det ju förödande på något sätt. Så det blir en väldigt, man känner verkligen den här killen, han är på väg åt något håll. Vad händer härnäst? Antingen så går det liksom helt åt pipsvängen, eller också liksom blir han faktiskt ledsen och kommer tillbaka till pappa på något sätt här, eller kommer tillbaka till familjen. Det vet vi inte. Nej, jag tycker det skulle vara spännande att få reda på, men det är ju, om ni känner för det så skulle det vara kul att se. Men det är ju en jäkligt fin maktkamp mellan de här tre karaktärerna som ni visar upp på ett snyggt sätt. Verkligen. Kul att se. Ja, tack för att vi fick se. Hej. Hej då.